Välkommen till geologgen. Här står jag vid dagens första cache. För vi har tänkt att cykla runt i den här skogen och logga cacher med lite olika favoritpoäng och svårighetsgrad. Men innan vi åker vidare så ska vi ta oss in i den här och logga den här. Jag vet inte riktigt hur man ska göra. Nej. Aha. Det var inte holken som var cachen eller så. Utan den satt där i och det var med en liten loggremsa. Den var så liten så knappt går att skriva på den. Men nu står det där, kanske svårt att se. Där. Tillbaka in. Nu ska vi ta och greppa cykeln och så skriva oss iväg in i skogen. Häng med! Ja, vi kommer fram till nästa cache. Här är det ganska folktomt för tillfället, förutom de här två mugglarna som kom och gick här med barnvagn. Jag är tvungen att vänta ut dem. För det jag ska göra är att jag ska klättra upp i det här trädet. Och jag vill inte göra det när de står 5-10 meter ifrån mig. Men nu verkar de ha gått iväg. Så nu gör jag ett försök innan det kommer fler på. Jag ska upp till den där holken där uppe. Det är knappt jag når. Jag måste klättra högre upp. Jag får inget fotfäste. Här var det en plastburk. Det står inget bra med fötterna. Det blir en snabb lång där. Måste komma åt pennan också. Så. Klart, skriven. Ja, står jag inget bra här. Där är jag står. Ja, kan jag gå ner som helst. Jag hoppar ner. Det var det. Jag klarar det utan att någon ska fråga vad jag gör. Nu ska jag cykla vidare. Vi ska cykla däråt, in mot skogen. Ja, jag gör mig klar. We've been living in sin so long, all the fields are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through. Nu är vi framme vid nästa cache, ungefär en 20 meter kvar att gå. Ut i terrängen. Vart kan den vara då? Det är något i. Kan det vara något vi söker? Vad var det? Aha. Fiffigt. De har satt ihop 2 stycken toppar på en flaska liksom, och så 2 korkar mot varandra. Det är ganska smart. Jag har svårare för ett loggremsan än att bara hitta burken. Inskriven. Ännu en smal gubbe på kartan. Så där då, vi tar och lyfter upp cykeln och beger oss längre in i skogen. Återigen kommer vi fram till en nolla. Och så är det en mugglare där som jag måste vänta ut. Då kan ni också ut för att det alltid kommer fram mugglare när ni kommer fram till cachen. Jag tycker det händer väldigt ofta. Kanske bara för att jag tänker på det. Men nu ska vi ta lite reda på cachen då, innan det kommer fler folk här för att titta på vad jag gör. Nollan är här. Och vad var vi så förut? Det var en sån här stolpe. Så jag gissar att det är något liknande gömma.
Där var den, med kamouflagetejp. Det kom någon med hund och gick förbi. Hej. Där kom den till. Jag tror det här är ett ganska populärt ställe att gå med sina hundar faktiskt. Men nu är den återställd i alla fall och jag ska ta och spara ner den. Sådär. Och så ska vi bege oss vidare bortåt innan husen här blir det nu. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Jag gillar inte cacher som ligger mitt i ett bostadsområde för det är så många ögon som undrar vad man håller på med. Folk är så misstänksamma nu för tiden. Här ligger i alla fall en cache. En terräng 3. Inbytt att ska klättra någonstans. Magnetisk. Frågan är om det är den rackaren som sitter där uppe. Listigt, den var riktigt snygg faktiskt. Den smälte in bra här i omgivningen. Undrar hur många som har fått frågan: vad gör du? Klättrar på staketet. Det kom någon gick utanför. Bästa skynda med att återställa. Ja, vi kommer fram till nästa cache. Jag sitter här vid en stolpe. Jag har precis hittat den. Den är inne i ett hål och jättesvårt att få ut. Den är här innanför. Jag vet inte hur jag ska få ut den. Känns som den sitter fast. Det här är alltid bra att ha med sig ett multiverktyg. Fick jag ut den? Haha. Brukar ner mig multiverktyg. Ärligt talat så har jag det extremt sällan. Men den här gången hade jag det. Av någon anledning. Blup, blup. Och så. Nej. Nej. Locket. Stäng. Så. Och sen tillbaka. Så. Nej. Så. Nu var det lite stället. Nu drar vi vidare. You seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it. Det har varit upp för jobbigt. Nu har vi cyklat runt så vi kommer tillbaka till vad förut tidigare videon. Där nere låg vi en traditionell nyss. Vi ska åka bortåt här så vi kommer vidare in i skogen. Nej, nu vart det för brant. Jag får ta och gå. Det har varit jobbigt. Nu närmar vi oss nästa cache. Vi försöker bara hitta en stig in i terrängen. I kartan ska finnas något. Men jag ser inget. Här borde den vara, men jag ser inget här heller. Det är bara igenvuxet. Jag tror jag får åka tillbaka på den stora stigen där.
och komma från andra hållet. Den här kanske var inte lätt att ta sig till. Nu ska vi se. Ja, nu är jag typ framme ju. Lite grå, mindre röd är ledtråden. Okej. Massa stenar här, kan det vara dem? Jag är 1 meter ifrån, så den borde ju vara här någonstans. Ja, den var svår då. Typ här, 1 meter ifrån mig. Sitter en holk där, kan det vara den? Jag tror det är den här. Det är inte en riktig holk i alla fall. Den var ju faktiskt rolig. Lite äcklig, lite mycket skit här. Där var den. Nej. Det är svårt att få ut loggremsor med de här små plastpåsarna. Under tiden som jag håller på att pilla med den här loggboken så tycker jag att du ska trycka på prenumerera nere i hörnet. Ge mig en tumme upp. Dela videon med dina vänner. Och så tackar jag dig för att du har tittat på det här lilla cykeläventyret i Varberg. Där kommer det. Ska vi se, hitta någon plats att skriva på. Så. Tack så mycket för att du har tittat och glöm heller inte att bli medlem på Patreon så får du exklusiv material, förhandstitt på videos och ett annat skoj som jag känner för att dela med er. Gå in där nu, länken finns i beskrivningen. Hej då med och ha en superbra dag så hörs vi.